Jag heter Marcus Persson. Jag har gjort ett spel som heter Minecraft. Som nyligen fått ganska mycket publicitet i svenska pressen. Och sålt ganska bra också. Jajamensan, minst sagt. Hur började du intressera dig för programmering om du började från början? Ja, från allra början så när jag var 7 och precis när jag flyttade till Stockholm från Edsbyn så köpte min farsa en Commodore 128. Och sen började jag prenumerera på någon, tror jag, Svenska Hemdatornytt eller Svenska Datormagasinet, men det hette. Så var typ jättestor som Dagens Nyheter förr i tiden, jätte enorma saker. Och där fanns det så här kodlistningar i som man kunde skriva in på sin Commodore. Jag visste inte om man kunde spara med någonting, så man visste inte att skriva av dem där, så fick man något litet program av något slag. Och sen när man märkte att man kunde ändra på det, eller när man skrev fel så hände andra saker. Då började man hålla på och leka med det, och så jag började upptäcka programmeringen. Sen så är jag väl självlärd mer eller mindre sedan dess. Mm, cool. Kommer du ihåg det första spelet du gjorde? Var det alltså, som du programmerade själv då? Inte direkt, ja, det var kanske bara något år senare. Då gjorde jag ett väldigt enkelt textäventyrspel. Mm. Så det, typ, det stod en text och var tvungen att skriva exakt rätt text för att komma vidare, annars så typ dog man eller nerför stup eller något sånt. Så. Vad hette det? Jag tror inte det hade någon namn. Det var några indianer med det. Mm, okay. Det finns inte att få tag på längre. Nej, jag visste inte att man sparade saker på den tiden, så det var väldigt förgänglig konst. Vad inspirerade dig till att skapa Minecraft just? Mm. Ja, jag ville göra ett spel som jag trodde skulle vara kanske ett halvt till ett år långt ungefär. Lite mindre projekt för att se om det gick att tjäna pengar på sin egen utveckling. Och då tänkte jag, originalplanen var att göra ett spel som var någon slags blandning mellan Dwarf Fortress, som är ett ganska smalt spel som är ganska roligt, och Rollercoaster Tycoon. Så att ha lite real-time strategy, samla resurser, hugga ner träd, bygga kojor och sånt. Och sen när jag började leka runt med första persons läge så snubblade jag på spelet som det ser ut nu. Så det var en process för kanske en vecka eller någonting som idén kom fram. Som det ser ut nu, det får man direkt att tänka på grafiken i spelet som är ganska... ja, det är väldigt retro pixelgrafik, ja. Liksom. Kom det sig av att du ville göra det så? Eller att det var lättast liksom, att du började programmera spelet så och så fastnade du för det? Förstår du det, vad jag menar? Ja, precis. När jag började med isometrisk vinkel, då var det ganska låg upplöst, för det var ganska utzoomat då. Och sen när jag började testa första personslägena så blev det ganska så här, uppzoomade, suddiga texturer. Sen såg jag ett annat spel som heter Infiniminer som är lite liknande i grafiska stilen. Där de inte, istället för att bli utsuddat så blir det så stora pixlar på texturerna. Så tänkte, det här är jättebra, det ser jättesnyggt ut och det här kan jag rita. Jag kan inte rita snyggare så här. Och så blir systemresurserna ganska mycket lägre också, så det går att köra på ganska på laptops och sånt. Spelet hette typ Cave Game eller någonting. Alltså bara så här placeholder för att projektet måste heta något. Och sen satt jag och pratade på IRC med några andra spelutvecklare. Och så bollade vi lite spelidéer fram och tillbaka. Och då kom ju Minecraft upp lite som ett så här skämtsamt förslag som skulle referera till Warcraft och sånt. Men jag tyckte det passade rätt bra, så jag körde på det namnet. Har du spelat Warcraft och Starcraft? Jag har spelat dem båda två. Warcraft är roligare än Starcraft, tycker jag. Jag gillar lite science fiction i spel för någon orsak. Jag hade ju ingen aning att det skulle bli så här stort. Jag hoppades att jag skulle kunna lyfta en okej lön så att jag skulle kunna leva på det och sen så samla upp en buffert för att göra nästa spel. Det var kanske mitt mål och det hoppades på. Sen gick det ju bättre, så då är det bara att försöka hänga med så gott man kan. När insåg du, kommer du ihåg, fanns det någon stund då du insåg att du hade något väldigt, väldigt stort på gång liksom? Ja, det var väl strax efter jul någon gång i år, då siffrorna började bli ganska höga i försäljningen. Då insåg jag att jag borde, då jobbade jag deltid på spelet. Men då insåg jag att då borde jag gå över till heltid och satsa på det. Men det tog faktiskt fram till 1 juni när jag gick över på heltid på det. Men det var då jag började inse att liksom, wow. Hur kändes det? Ja, wow. Det kändes ju väldigt häftigt. Jag vågar ju inte så här, eftersom jag inte vet hur försäljningssiffrorna skulle se ut och sådana saker, för det fanns inte så mycket att jämföra med. Hur går det för sånt här? Det är bara en tillfällig fluga. Det har ju växt sedan dess, men det kunde jag inte veta då. Så då tog det liksom ett tag för mig att våga ta steget till att gå fulltid och sånt. Men just att potentialen fanns att det kunde bli stort var väldigt häftigt. Jag tror spelet är dels, det är ganska lågt tröskel att skulle komma in i det. Det finns vissa problem i början som vi ska försöka polera bort sen. Men när man väl kommer in i det så är det ganska självdrivande. Och det blir väldigt unika upplevelser för att världen är slumpmässigt genererad. Så jag tror att det är ganska kul att prata om det. Och även kul att lyssna på andra pratar om det också. Så det gör att det sprids ganska fort, kompis till kompis, tror jag.
Sen tror jag att jag hade lite tur med tajmingen också. Att indiespel började bli lite mer legitima ungefär samtidigt som, eller strax innan, jag började sälja Minecraft. Så det är väl de faktorerna jag. Som jag har förstått det, så stora delar av pengarna du har tjänat på Minecraft har du stoppat in i din nya bolag, Mojang Specifications. Ja, det var planen för början, men som det ser ut nu så kommer det gå att finansiera bara på framtida intäkter på Minecraft. Okej. Det visste jag inte. Men skulle du kunna berätta lite om framtidsplanerna för Mojang? Ja. För de som inte vet. Ja, vi kommer vara 6 personer från november-december någon gång. Alla är på, men det är liksom, folk kan inte skriva på kontrakter eller sånt, för de blir klara nu i veckan. Men, och vi har ett kontor på gång på Åsagatan och vi kommer utveckla 2 spel. Först kommer jag sitta på Minecraft och få hjälp med lite andra personer att göra klart det. Och sen kommer en annan kille som heter Jakob att driva ett annat spel. Det började med att han och jag hade tänkt egentligen göra det spelet lite grann vid sidan av. Men sen när det gick så pass bra för Minecraft så tänkte jag att nu kan jag ju starta företag runt här istället. Så då kommer vi utveckla båda de spelen. Och sen är det klart kanske gå upp på något tredje spel som samlat team. Okej. Kan du berätta lite om det här andra spelet som han kommer att utveckla? Eller kanske... Nej, jag tror inte... Ingen liten hint alls om vad det handlar om? Ja, det är väl lite mer strategibrädspelshållet, så det är inte så likt Minecraft. Utan det är ett annat spel som vi jättegärna vill spela också. Du tror att Minecraft som spel och community kommer att utvecklas under det närmaste året? Jag tror att under beta så kommer jag lägga till modding support, att man kan göra server mods. Och sen ska jag försöka se till att underhålla det så att det blir liksom lätt för folk att ladda ner mods och hitta nya mods och dela med sig av mods och sånt. Så jag tror att kompetitivt multiplayer i Minecraft kommer att växa ganska mycket. Typ Capture the Flag eller olika fortförsvararlägen och sånt. Ja, vad nu communityn hittar på för något eftersom det är modding support. Det tror jag kommer växa ganska markant. Och sen hoppas jag också på att äventyrsdelen kommer växa, att folk kan göra utmaningsbanor till varandra, typ en labyrint att dela med sig av, så att folk kan liksom försöka spela en så, kanske single player eller kooperativt. Det är väl de 2 delarna jag hoppas på kommer växa. Kan du berätta lite om, det kommer ju en patch nu ganska snart som jag har förstått, någon Halloween-update kanske man skulle kunna kalla det. Kan du berätta lite mer om den för folk som inte har hängt med så bra? Ja, det är ett problem med spelet är att det tar så lång tid att gå ganska långt. Eller, ja, problem eller får man säga. Folk går långt och sen så tycker det är tråkigt att gå tillbaka. Så då hade jag en idé om att det ska finnas ett separat universum. Där går man 1 meter där, kanske 100 meter i andra universumet. Och det universumet kommer bli någon slags läskig helvetesvärld med lava och farliga monster. Så det kommer vara livsfarligt grund där nere. Så det är väl det som är primära uppdateringen. Att det finns, man kan bygga portaler så kan man hoppa in i en annan värld och färdas runt där och komma ut mycket längre bort än man var. Och sen utöver det så kommer det vara en massa små bugfixar och andra features som jag vill lägga till som är lite mindre. Men istället för att uppdatera ofta så gör jag en stor batch-uppdatering eftersom det är så mycket möten med startup-företaget. Det finns, som jag läst, ett gäng nya blocktyper. Har du 6 stycken, varav 5 har... 5 har unika egenskaper. Unika egenskaper. Kan du berätta någonting om det? Ja, de är ganska enkla och unika egenskaper, lite avancerade saker, men ja, till exempel så all sten som finns där nere i den dimensionen, om det börjar brinna på det så slocknar all elden till exempel. Och det är väldigt skör sten också, så den beter sig lite annorlunda på det sättet. Och sen finns det självlysande block som aldrig slocknar, som folk kommer att tycka om. Vilka är dina topp 3 favoritspel genom tiderna? Oj, det känns som att svara olika för varje gång folk frågar. Det beror på... Alltså, Dungeon Master 2 är ett väldigt, väldigt bra första persons rollspelsgrej. Det är inte så många som har spelat det, men det är väldigt välpolerat och väldigt, det är väldigt bra speldesign i spelet. Ancient Domains of Mystery, Adom, ett roguelike-spel. Det är nog inte så många som har spelat det heller, men det är väldigt roligt. Det är som NetHack, fast lite mer action, ska man kunna säga. Sen, ja, alltså, Half-Life är ju groteskt bra. Kanske 1 och 2 är ungefär lika bra faktiskt. Apropå det, du var över oss val. Ja. Hur var det? Det var väldigt trevligt. De flög mig dit i fina flygplanstolar. Och sen ja, bjöd på fin middag och fin lunch och visade runt med kontoret och pratade lite med sånt. Men ja, det visade sig att orsaken var egentligen att de kanske ville kolla om de kunde rekrytera mig. Så det är lite grann så de jobbar. Men du sa nej. Ja, jag hade liksom redan sagt innan, för att de ville att man ska jobba där och jag gillar Sverige för mycket.
Ja, okej. Okay. Men ja, kanske i framtiden. Kanske i framtiden. Du har fått in det foto, jag har fått in det foto hos dem, så det känns som ett givande möte. Spelar du bara PC själv eller spelar du konsol också? Jag spelar nog det mesta. Jag spelar brädspel också. Förr i tiden spelade jag till och med så här pen and paper rollspel. Men det blir mycket tråkigare när man är vuxen av orsak. Ja, det håller jag med om. Men det är ja, med mycket konsol. Nu spelar jag nog mest konsol just nu. Jag spelar Super Meat Boy och Dead Rising 2 på 360. Sista frågan då. Finns det planer på en boxad version av Minecraft? Kommer det någonsin komma en fysisk? Jag hoppas jättemycket för det. Jag själv brukar köpa Collector's Edition boxar och sånt. Ofta via webbhallen faktiskt. Och jag hoppas jättemycket på att ha något sånt, för jag gillar. Alltså, när jag köpte Ultima-spelen så fick man med sig tygkarta och sånt. Sånt gillar jag jättemycket. Och det är jättekul att sätta upp något sånt. Okay. Har du någon sista en hälsning till webbhallens kunder kanske? Köp Minecraft. Ja, okej. Okay. Det är lite säljigt. Testa Minecraft. Testa Minecraft. Ja. Och köp om du vill. Ja, tack så jättemycket för att du kom hit. Mm. Tack, tack.